Formationshopp i 200 km i timmen och minst 8 hopp utspridda runt om i Småland under en och samma dag. Det är en svettig dag för deltagarna från Smålands fallskärmsklubb när idag var dags för rekordförsök. Svårigheten är väl flerdelad. Man ska hoppa av på rätt ställe. Man ska hinna med tidsplanen så man hinner med allt innan det blir mörkt. Och framförallt så ska vi ju bygga de här formationerna då som jag bestämt oss för att bygga i frifall. Vad tyckte du om hoppet nu här över Jönköping? Det gick jättebra. Så det gjorde. Fina väderförhållande, bra vindförhållande. Ja, vädret är på fallskärmshopparnas sida. För med tanke på den hittills ganska usla sommaren så kunde man nog inte valt en mycket bättre dag. Och trots den press som rekordförsöket frambringar så är ändå det fria fallet en fristad från vardagsproblemen. Man har absolut inga problem. Man tänker inte så mycket på räkningarna som ska betalas på måndag eller ja, huset som håller på att gå sönder och sådär. Utan man är helt fokuserad i sin uppgift.
Nej, det gäller välja sina tillfällen. Det var bara ett visst antal. Vad sa du? Får jag önska en lopp? Nej, andra hållet. Nej. Sluta med den här Bill och Bull-leken. Ja, det var klok. Ja, klok på ordet. Bill och Bull. Lyftan på den. Ja, på ytan. Det är typus. Jag vill bara se om jag får ordning på den. Ja, visst. Det här var telefonen någonstans. Ja, mitt. Ja. Bakom. Ja, okej. Okay. Gör vi. Ja, och det är inga, du tittar på mig under intervjun och det är inga problem med, vi kommer ändå klippa i detta sen. Mm. Jag tar namnet på dig först. Louise Hultman. Hultman, okej. Okay. Varför gör du det här? Varför jag hoppar idag? Det är en rolig grej som vi gör. Vi vill göra lite reklam för oss och vi vill göra ett rekord som ingen annan har gjort i Sverige. Kunna hoppa på 8 olika ställen i Småland på samma dag. Hur tycker du väderförhållandena? Ja, det är fantastiskt att vi har sån här tur med tanke på hur vädret har varit hela sommaren. Så fantastiskt. Kan du berätta om rekordförsöket lite? Hur länge har ni planerat det? Ja, jag hade väl talat om det i början av våren ungefär. Första gången tror jag. Sen har det väl vuxit fram successivt. Bestämde du direkt att du skulle vara med? Nej, det är ju ganska många som vill vara med. Kanske sådär. Så det kollar man väl upp lite grann om man var. Vad är svårigheterna med att göra så pass många formationshopp under en och samma dag? Det är att kunna planera det. Vi har ju ganska mycket tidspress på oss att hinna med och flyga till de olika ställena. Och sen så vädret då. Det är väl en av de stora problemen då. Men det har ju gått bra. Kommer ni fira ikväll om ni lyckas? Oh ja, det kommer vi göra. Vad händer?
Ja, vi kommer väl samlas på klubben då och kanske äta lite och sådär. Jättebra. Mm. Ja. Vad är tjusningen med det här? Med hoppning. Man har absolut inga problem. Man tänker inte så mycket på räkningarna som ska betalas på måndag eller ja, huset som håller på att gå sönder och sådär. Utan man är helt fokuserad i sin uppgift. Men varför försöker ni på ett rekordförsök nu? Därför att vi tror att det är möjligt och vi vet inte om att någon har gjort det tidigare. Det räcker för oss. Vad är svårigheterna med det? Svårigheterna är väl flerdelad. Man ska hoppa av på rätt ställe. Man ska hinna med tidsplanen så man hinner med allt innan det blir mörkt. Och framförallt så ska vi ju bygga de här formationerna då som vi har bestämt oss för att bygga i frifall. Kan du berätta om, alltså det är ett erfaret gäng här eller? Ja, alla som är här på fältet nu då är ju instruktörer i klubben. Och ja, den minst erfarna har väl 500 fallskärmshopp ungefär. Vilket är relativt mycket. Och den mest erfarna har väl över 5000. Så vi är ganska rutinerade allihopa. Och det är du som är den med över 5000? Det är jag det. Fast inte för långt då. Kan du beskriva hur det här rekordförsöket kommer gå till? Det kommer gå till som så att vi försöker pricka in så många flygfält som möjligt under en dag. 8 är inplanerade, eventuellt ett 9:e. Och över alla de här platserna så ska vi bygga en frifallsformation. Kan du med 3 nyckelord beskriva känslan när man hoppar? Spännande, frihet, underbart. Perfekt, då har vi det.
Jag tar namnet på dig först. Charlotta Olsson. Vad tyckte du om hoppet nu här över Jönköping? Det gick jättebra. Så det gjorde. Fina väderförhållande, bra vindförhållande. Varför gör ni det här rekordförsöket? För att det är en rolig grej att kunna prestera någonting. Sen är hoppning alltid roligt. Vad är svårigheterna med att göra så pass många hopp under en och samma dag? För det första är det planering. Och få alla platser att fungera. Och sen är det en hel lång dag med sol och många hopp för vissa. Så det är väl mest det. Är det både psyket och det fysiska som är krävande då? Ja, det är det väl. Nu är det nog mest psykiskt för att vi verkligen vill att det ska funka. Fysiskt är det väl lite ansträngande, men det är väl mest att det är varmt och sol och man får inte glömma bort att dricka. Hur ska ni fira om ni lyckas med det? Vi är nog trötta ikväll, men förhoppningsvis så kommer vi väl att äta något gott och dricka något gott ikväll om vi lyckas. Men det blir nog rätt tidigt en gång. Beskriv känslan av att hoppa. Svårbeskrivligt. Frihet. Glädje. Kamratskap är det oftast, att man är stort umgänge i detta. Mycket roligt är det. Jättebra. Vad var det? Tack för det.